Vill du höra något bra? Absolut. Jämt. Alltid. Vill du höra något bra? Vill du med dig minget? Inget flinget, kinget. Får vi se. Får vi vända det här igen. Vi knappar. Får man gå dit? För fan, stänga av tvn här. Exet fick lägenhet igår. Ja, oh, fan. Ja, men det är gott. Ja, det är ju tråkigt det som har hänt, men det är gott. Man måste ju börja gå vidare. För att göra det så måste man ju... Ja. Gå den vägen. Ja, jag förstår det. Det är gott, du är glad. Jo, det är fint. Det är fint, Mick. Det är fint. Jag gick av natten igår. Igår var bara zombie. Kolla Netflix och skit. Och idag har jag chillat också. Men så ska vi kolla på lite film och sånt sen. Så det är... Hello, man! Du ringer shout-up, men jag fick till ett ljud. Ja, det är underbart. Hello, implosion! Why didn't it get... Shout out. Yeah, you will stream all the night. Okay. Eleven hours, shit. Did it for Christ. That's nice. Why didn't it shout out? I hate when things doesn't work. I gotta look. No. Was it Q? No. No. That's. Hell is this? Voice events. Why doesn't it work? Here at ocean. Weird. It did put out the SVX file, but not the text. Ah, fuck it. We will look at that in another day. We got the SVX. Okay, let's. I gotta take this, wait. Okay, I know we did came here and the fucking ship was sub did go to hell. Let's just play and see if we can catch up. What's happening?
Look, you look tired. Here, drink some coconut milk. Ooh. Go to and find help for wrecked ship. We need to fix the ship. It was not the sub. It was. Did you say go to? Parrot. This is. Kaboom! Ooh, a chest. And how the hell we? Thank you. Can we jump? Stop! We can't jump that far, okay? And I can go get more life, I think, but no, it's fucking closed. Need to kill him also. Yes! Come here. Hello. Miss. So did your stream go better? Let's stream. Did your runs go a little better later on, Implosion? I know the game. Did fuck with you, right, Tom? Men vad fan alltså? Komsi. Boom. Scooby-Doo. Here we got the chest. Snakes. I opened the fucking chest. Kidding me? Do I need a key? What am I missing now? Boss! Oh! Do I need... Totally forgot, man. We need to go back. Oh, we can't go. Ja, nu kör vi. Oh! Ah! Okej. Okay.
We can't get out again if we want. Do we have to? Yes. Yes. Come on. It have to be something here. Last one. Yes. Boom. On a record pace. Past fuckers. We got this. Where is it? Well, baby, me so horny. Where is it? Me so horny. That's fucking yours. You Connie? Baby. This is world record pace! Not! Only when crazy speedruns, it's world record pace. Is there gonna be any streams? When everything is... I guess you wait till things get sorted out. Disappointed! Hello, Ripstar! My man. Ripstar that has played this game before, I think. Fast, man. Yes! Come on. Hell yeah, streams and speedruns when an old lady moved. I understand that. Ah! How should I get past that? Need to check this out also. Every fucking. So how are you, Ripsta? Everything good? Is it bar time today also? Bars and slots and beers. Ah fuck! This is. Ah! What the hell? She looks creepy. Don't despair. We just keep on moving. I need to jump there before it even appears, I think. We'll get it. Yes, come on. Kidding me? Oh, hallå? God. Did I use those? Ah. Memory is not good. I
should use them now. Nah. You don't do that. Hey team! Tja Jonas! Tja Jonas! Läget? God! I die from this. It's so fast. It's ridiculous. Ah! Thank you. Gött att höra! And I'm fucking toast because I can't... Oh, herregud. Ah. Oj, wrong button. Come on. Yes. Oh, it was... Jo, det är fint. Det är fint. Jag jobbar helg så jag kör en liten kort ström idag. Men, nej, det är bra. Very good. Middag idag? Jag vet fan inte. Det själv då. Det är alltså jag hinner fan inte alltså. Fuck. I need to jump even earlier. Nej. Men vad alltså seriöst. Det är frågan, vad är svaret? Jo ja! Family pizza, nah, not today. I think. It was, maybe pizza, it would be good. Men varför sa du det för? Du var sugen på pizza. Jobbar ju så i helgen så... Det är ingen pizza i helgen så kanske man kan ta en idag, bara för att. Kebabpizza, ja yeah, yes. Very nice. This. Yes. Yes. No. No, yes. Yes, I love sushi. We eat, me and Julia, my daughter, often eat sushi. Not so much Thai though. I like Thai food also. Sushi is really good. Ah! Skojar du eller? Herregud. Man, this is hard now. Säger inget. Slängde precis det jag tänkte äta så blir nog bara en brödbit. En stor brödbit med massa ost och grejer. Då blir det en pizza, vet du. Hello daddy! What up? Man, nice emote. Ah! Yes. Come see, come see, come see.
Thanks. Stars, it was health. Health, I think. We need that, we're gonna take it. Yeah, you do lurk on, man, lurk on. Hope you're having a good day. I'm stuck in this cave. Ah! Asshole. Thanks. Okay. Just smash! Ah! Smash, smash. Ah! Shit. Surrounded. Okay. Lägger en massa kebab i brödet och massa, aja, men en döner kebab. Aj, fina grejer det. Ah! Jag visste det. Döner kebab in, fan också, in Turkiet, Turkey. Amman. Did I look here also? And now this fucking jump I can't do. Ah, ja, fint. Jag kommer ju. Aj! What am I fucking doing wrong? Am I too slow or what? It's fucking... going on. Ah. No. I forgot the shit, but through that. Ah. Can't. This is... die, thanks. Everybody at same place. Oof. Oh! Yes, ah! You! Okay, this shit again. Oh, herregud. Can we make it this time? I mean, I need to jump. Do I need to jump to the side? Can be that shit, maybe?
We're gonna try that now. Yes, baby. God. Oh. Diamond. Save some of those. Progress, boys. Sexiga! Jag vet inte om vi var så sexiga, men det var... Vi skulle på 50... Fan, det blir mörkt och ser till skit. Vi skulle på... 50-års kalas. Ah! Då får man ta på sig en kostym. Jag har ju typ aldrig det. Precis. Oh my god! I need to watch shit again! Now, Power the hold! This is the hour of the Forsaken. Okay, I need to pay attention! Alltså, det är lilla CP. Helt sjukt. Yeah, when we get to that room later on, we need to fucking look before it go dark. It's time. Ja, tack Jonas. Och snällt av dig. Ja, man får anstränga sig någon gång. Det är väldigt sällan jag har kostym och grejer alltså. Bröllop, begravningar. Jubilarer, typ som 50. Jag vet inte om ni själva kanske är kostymnissar. Tack för komplimangen. Okej. Okay. Ja. Ja, kom. Okay. Jump into my Jojo, what the hell it is. Ah! No. Ja, lite mer mättegubbe, så jeans och... Ja, det är samma här. Hemma är det shorts typ jämt, eller... Nej, så fan jämt alltså. Det är knappt jeans. Ja, till jobbet kanske. Det här går åt helvete alltså. Going to hell. Jo. We need life. What? Munkjacka, ja, det är gott. Det är gött. Gött mos. Okej. Det sucks! What the hell, man?
Okay, now we need to fucking pay attention. Bum bum. Oh shit. Too fast. Oh. Is it here? I could jump. There. Woo! Fucking lucky. Det luras till och från, kan jag säga. Ooh. Stare, yes. Wow, you done it. Yes. We done it. Yes. Thanks. Okay. It's a dude. Welcome to Miracola. Miracola, Miracola. Miracola. Nej, det är vatten. Stairways there. We're here. No, we can't. This. Hi, I'm Brave Sailor 2. Can I go with you? You almost died at sea. I'm getting seasick. What? I'd better stay here. Yes, you do. Hello. Where do you come from? Americola. Americola. I'm so worried. Bananet has been sick for so long. Okay. And who are you, little girl? I'm Miss Mira 99. You met Miss Cora. Tell me which of you us is best. Our chief loves his daughter very much, but alas, she is very sick. There. Boom. Drinks. Oh, nice. Yeah, we need life. Jag tänker alla metalheads så fort någon säger stairs. I am man. Vad är det ju? Ingen stream så helgen alltså. Ska gumman ta över spakarna? Nej, det är nog ingen risk. Nej, jag jobbar hela helgen. Jag jobbar tidigt. Jag jobbar ju 2-5 helger, så jobbar jag. Det är 12 timmars. 7-7, lördag och söndag. Tidigt. Sen nästa helg är det ju 7-7, lördag och söndag, fast nattpasset då. Boom. Bort med det. Alltså, det finns ingen tid. Man kommer hem 7, hemma 7:30 på kvällen. Ska man käka lite och grejer och sånt, så boom, sen ska man sova, sen ska man upp, fan, 5:30 morgon. Hallå, fanskap! Ja, det är här de blåvita grabbarna hänger. Jag tror andra hänger här också. Kan vi gå ut där alltså? Boom! 200 IQ. Och vad kommer det här? Hur är det med dig, fanskap? Jag gott som... Who are you? Stay away from here. What the hell? Who are you? Okay. Couldn't fool him. Okay, let's go here. Någon som har spelat detta, eller? Jag har aldrig spelat detta innan. Do you know about the castle of Chicola? Det är mycket cola här alltså. Better not go there. Why not? Labyrint alltså. Dude. Ah!
Vegapain! Och skita ner mig. Det ska egentligen vara en shoutout där. Jag hade tänkt. Men jag har bara fått med SFX:en. Perfect. Gjort shoutouts på några streamer som kommer in. Men då ska det vara en ljudeffekt plus att det blir en shoutout till deras kanal. Just nu är det bara ljudeffekt. Jaja. Vad sa han här gubben nu då? Han sa fan inte mycket alls alltså. Sicke... Usch. Inte. Hallå. Alltså. Fan, jag har snackat med varenda jävel nu. Går vi inte mycket kan jag säga. Då måste du för fan. Vidare dit på något sätt. Nej. Har vi en ny snus. Hur är det med Vega då? Är det bra eller? Jävlar vad hon är då. Göra så då. Då får jag göra det manuellt. Allt ska vara automatiskt här i livet. Men det... Och vi hade även implosion here before. Implosion. Where is implosion? Playing retro and he was playing Galactic Survival. Winter. Måste till toan bara. Jajamän, jajamän. Gott att höra. Vi måste ju in här, det är ju inget att snacka om. Pratar vi här med han igen. Han säger bara det. Okej. Det är ingen sån här idiotgrepp, man kan gå in här någonstans. För då har det varit på andra ställen. Nej, det är det. Men jag kunde ju välja där borta. Ja, du blir sjösjuk. Bla bla bla. Snackar med henne igen. På andra valet. Okej. Går fel. Jag tog ju den förut, det hände ingenting. Och. De får hjälpa henne sen. Torka ner röven. Den där är ju lurig va? Hur fan ska man kunna se den ingången egentligen? Så jag undrar... Jag måste kolla här borta igen. Det är ju lättare om det ser ut så va? Men gör du fan inte... Ah! Kolla på den här skiten alltså, det är ju helt sinnessjukt. Hur fan ska man se det? De har inte ens markerat på något sätt att man kan gå in vet du. Helt otroligt. Then I have to sick in bed. Get out. What the hell? That didn't help much. There's the entrance. Let's enter in there. We can't go. Fucking try every fucking... Stupid. I was here. And he says blah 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 blah. We need some fucking medicine or so.
Okay, okay. We can't. We can't go in here. We can't go in here heller. Det går fort. Ja, ah, vi kan gå in här någonstans. Så jävla dumt kan det inte vara, alltså. Jo, men why? Helt plötsligt kunde jag gå in. Jag kunde inte gå in förut. Fattar ingenting. I'm just hanging out here. He is the chief of Cola. Okay, let's talk to the chief. I'm chief of Miracola, Mike. I've heard of your courageous adventure. Please, can you help me? 1 year ago, many shooting stars appeared in the sky. Suddenly, dreadful lightning flashed. Kaboom! Since that night, my dear Bennett has stepped. You will not wake. Please help me. Help my daughter. There's. Some say a mountain hermit lives. Where's he? Else, mountain hermit. Must find him. Please help. Oh, and he will fix the ship. Mountain hermit. And how do I get to that mountain hermit? Okay. Köttfärslim, ja, det är fan gott. Det är en sån rätt jag inte gillade när jag var liten, men som uppskattar jäkligt mycket nu när man är i mogen ålder. Det är lingon och grejer till det. Man får mig brukar det jävligt gott. Nu går jag till er. Ja. Where is that castle then? What am I missing here, man? We need to. Oh. Can it fucking appear things when I. I don't know. This is this visit at once. What? I need to visit her first. He didn't say that. Do I need to go around again? Jajamän. Det är fan vad gott det. Need to go here. Det är riktigt gött. Boom. Men släpper han förbi oss nu eller? Åh. Oh. Progress. Yeah, she's sleeping. Of course. I'm so worried. Bernadette has been sick for so long. I just need to do that. And now okay. Okay. Whatever. And I need to fucking relax my shoulders. Då blir ärtshoppa och pannkakor. Ja, det är fint det med. Ja, det är torsdag då. Ja, just. Hade jag jobbat idag så hade jag käkat det med. Jag har det varje torsdag. Good luck. Thank you. Fina grejer. Here we go! Progress, boys. Yes. Vatten! Jag har aldrig sett mig dricka på stream. I never seen me drinking water on stream.
Scheisse. Ah! Killing. Boom. Ah. Jävla catchy låt jag hör. Good music. Attack. Vad fan är alla mina skor? Ah! Going. They never die, man. Shit. I'm so dead. Oh! Ja, jäkla jobbet, vet du. Skiftet kommer ju in en period där i schemat i skiftcykeln som gör att det är fan hopplöst och så. Oh my god. Nej, det är inte bort. Are you kidding me? Nej, ingen aning. Jag har aldrig spelat det förut. Alltså, hur ska man... Okej. Okay. Nej! Fan, alltså det här är ju halvt. Gud vad... Så man får aldrig något liv liksom. Jävligt snålt på ge liv. Jag har hört mycket bra om spelet, eller de som har spelat det. Jag spelade aldrig detta som sagt själv när jag var liten påg. Kul med nya, alla spel man spelar. Det är lite när jag ska diska lite stuff, det gör du rätt i. Så det här går ju aldrig att klara utan skott alltså. Eller vadå? Marsha som fan alltså. Ja, ett hjärta liksom. Ska vi se om vi hinner se någonting här. Rätt fram bara. Vad här? Ska man chansa här eller vadå? Fan är det frågan? Där kunde vi hoppa över. Sen har jag inte en jävla aning liksom. De kommer... Ah! Jag tror de är till... Bara, det är bara grinda. Bra med träffar också. Jag vet. Kolla, han vänder sig när han nästan är... Han vänder sig bara igen. För långt ifrån. Om man tar det lugnt och... ger det 500 liv så ska man nog greja... det här med. Vad går det? Christ. De har inte gillat... Liverpool. Det är blåigt som gäller. Nej! Men det är ett jävla as! Stanna bara! Don't despair. Fan, om man såg ut hämta liv var det egentligen. Går det? Ja, det får vi kolla sen.
Känns som man behöver det. Nej, nu var det... Boom. Du sa den här ormen i djungelboken. Vad nu fan han hette. Han står den där mot. Boom. Alla håller på blåvitt. Nej, det hade fan inte varit roligt heller. Ja. Alltså. Helt sjukt vad de tål. Han är helt galen. Tack. Gäller att träffa han alltså. Den når vi inte. Den når vi. Den har vi. Jag får kolla de andra. Den når vi inte. Den når vi inte. Vi hoppar här nu eller? Tack. Tack. Nu har ingen aning vad jag ska. Shit, pommes frites. Fråga mig vad jag kan hoppa rätt fram här. Jag har ingen jävla aning. Buster, ja, den läste. Jag var med en Kalle Anka. Kalle Anka läste. Sluta, tryck på knappen. Jag kan bara hoppa rätt fram här. Det är ju fan inte sant, vet du. Man chansar sig fram i det här jävla spelet. Sånt här blir man ju lite ledsen på. Vi testar att gå upp sen och hoppa då. Herregud. Herregud. Kom så. Vad ska ni göra helgen då? Kalle Anka. Nej, Kalle är väl någon... Någon i någon Indiana Jones-film, va? Jag känner mig en Kalle. Tack. Kalle, Ankas. Kom igen då, ditt jävla as! Stå till stöm! Vad stannar? Oj. Boom. Kalle. Ja. Så. Hjälpte Exe packa typ för bös. Ja, det är bra. Jävla aserna, vad är det för något? Är det döda strutsar? Fatta ju alltså. Nej, det är topplöst. Ingen risk, det ligger liksom lite liv här eller något. Nej. Ja. Ja. Ah. Vill jag någon?
Jag har inte... Jag är helt förvirrad alltså. Gick jag inte upp där förut? Jo, där. Okej. Okay. Tackar, vet jag. Det är grejer, boys. Kommer du på nästa ruta antagligen. Ja, det är... Vad händer där? Attackbis från... Och så givetvis... Men nu vet vi det. Upp, boom. Så här. Vi lär oss under tiden. Frågan är man kunde... Nej, fan, jag orkar inte. Man kan ju gå tillbaka och fylla på livet annars. Saving igen. Ja, ja. Oh! Vilket hjärta. Juhu. Vad har du för, på gång för speedrun-spel av Crysis sen? Om du ska speedrunna. Du har alla speedrunnat en del, va? King Kong och grejer vet jag. Var de här aserna igen? Kommer han ner eller? Verkar inte så. Yes, books. Alltså jag hade gärna velat ha lust och tid och spirarna, men fan, jag hinner ju knappt med detta, höll jag på så här. Så. Och tiden du får lägga ner på spirarna, det är... Du får fan lägga ner tid alltså. Men det hade varit roligt. Det är klart. Det är något man har för lite av. Det är tid! Gudarna vet jag. Kan du hoppa eller var det? En till var det, va? Eller jag är helt jävla borta. Jag har inte fått börja där uppe. Herregud. Alltså. Ja, vi har hela livet på oss att klara det här spelet. Så ska vi göra. Om man inte dör imorgon, då blir det problem. Eller närmsta veckorna. King Kong 2 och Rygar på NES. Nemesis, a.k.a. Gradius på... Oh, fan. Alltså, det är Gradius på Game Boy. Nemesis. Yes. Hur ligger du till då? I... Eller kör du bara mot dig själv, eller försöker du, är det på speedrun.com och allt det här? Eller hur funkar det? Come on! That's ungood, kan jag säga. Nej, det gick fan med. Fortfarande dit upp du skulle. Ja, det gjort det, ja. Ja, nice. Då, ja.
Då frågar han, vi får... Vad fan den alltså? Jag har ju liv där, eller vad är det? Upp på den var det, eller fan var det? Var det upp på start eller? Nej. Fan använder jag när man hade, jag har ingen ändå, men ja, fan, jag har glömt vad man gör. Den svinga magistern svingit. Kan jag säga. Kom till mitt bollträ. Tack. Gå. Yes, box. Nej, du skojar. Inte igen. Jag vill se. Den går ju redan upp. Okej. Frågan är om man ska gå andra hållet, men nej. Åh, herregud. Jag tror jag hoppar för tidigt. Var nära ögat. Ser lurigt ut där. Vänta nu. Raiga på näs, svettig. Svettig out of bounds, det måste göra på första. Ja, spelat är väldigt lite. Kanske man skulle testa på någon gång. Why not, liksom. Shit, jag undrar vad som händer. Vad är det? Minus. Jag fattar ingenting. Vad är det här? Vad händer? Vad händer? Ah! Oj ja. Oj ja. Vad var nu? Nej, jag var död. Alltså jag vill ju klara den jävla tunneln, känner jag. Nu vet vi hur det funkar också. Det är alltså det är... Köra. Då dör man och så lär man sig. Det känns som det är så man får köra det här spelet alltså. Boom. Men Rygar är en arkadport va? Eller finns det på andra konsoler med? Det är många NES-spel som är... Kom se. Too much. Gudarna vet det. Yes, books. Noll koll. Samma som här då. Nej, jag tror det är... Många jävla nässpel som fanns först på... Arcados. Det var så jävla onödigt. Jag fick ett hjärta. Alla. Tack. Nej, jag tog ingen skit. Åja. Hallå. Kom. Så. Boom. Nu kan vi det i alla fall. Den kan vi lika väl ta upp.
Ska vi se om de muterade dödsflugorna dödar mig eller hur det går. Verkar fan inte bättre! Ja, jag är rätt nöjd med den. Det är helt okej. Okay. Kul att sitta och pilla med. Faktiskt. Shit, på en fritt var det här igen. Okej. Okay. Boom. Halva nöjet med stream, du sitter och pillar med den offline. Det tar också en jävla massa tid. Man får ju bli nöjd någon jävla gång, så är det. Bättre att streama lite kanske. Nu ska vi bara akta oss från den här jävla grejen här, va. Frågan är... Ändra den jag plats, eller? Den sa minus förut. Vad ska man ta den? Behöver man ta den överhuvudtaget? Jag gör den då. Aha. Något fick jag. Bap. Yes! Kolla vi fan alla här alltså. Det där var något jävelskap. Nu fan det var en klocka. No idea what that is. Eller what is for. Jump, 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 jump. Ah! Och jag ska... Kan jag skita han eller? Nej, det kan jag inte. Så. Off. Shit. Ah. Herregud. Dö. Va? Kom hit. Boom. Aha. Behöver han här om... Oh, fan, jag kan ju inte gå här ändå. Jag måste gå här. Nu är han tillbaka. Not good. Ajse, bajse. Skit i dem. My god! How the hell should I know that? No weapons. Det blir fucking omöjligt. Hallå? Nej. Recovering is not easy in this game. Okej. Okay. What's the clock for? I have no... What is that? The timer. What? Okay, there we need to check. Checka en och checka två och checka tre.
Jump back. Ja! Hallå, hoppa då ditt jävla... Va? Nej, skit då. Bara kör, bara kör. Domen. Oh no! Va? Oh my god. Please give me some... Nothing. Ja. Ja, det är ju... Man kan ju inte klara... You kidding me? Hallå? Fy fan. Jag var ut dit. Nej. Jag fattar fortfarande inte vad den här är till för. Det händer ju ingenting. Jävligt lurigt är det. I och med att... Man får ju fan chansa alltså på ställen. Du kan ju inte veta... Vad så rökt. Man kan ju inte veta vad vissa grejer liksom. När man inte ser nästa skärm. Då är det ju lite... Egentligen, jag måste nog fan ha den där. Men nu skiter vi i den. Nu har vi dratt redan. Jag måste upp och se om jag kan slå sönder de där röda grejerna. Behöver jag... Här fick man ingenting. Alltså... Jag hinner inte ens dit. Jag tänker de röda där om det är någonting. Men jag behöver nog fan kunna ha så jag kan skjuta alltså. Skjuta var tokiga. Iar näsan. Fel håll också, tack. Fyra. Fan, sten då är jag snart. Mycket hoppa är det. Ge mig den. Tillbaka. Hopp, alltså, fan. Vänd håll då för. Alltså. Är för dåligt. Gud alltså. Det är svårt. Don't despair, man. Ja, det spärras ingenting. Nej, jag ska hämta liv en gång. Ska vi testa om det är det? Jag vet inte fan. Jag hoppar alla ner och dränker mig ändå. Kanske inte någon mening. Vill jag gå in här? Nej, jag måste gå runt hela tjotablängen. Ner. Coconut milk. Very good stuff.
Fullt liv, boys. Fullt liv. Alltså här nere har det varit. Frågan om det kommer någon båtjävel lite sen då. Det ser ju som en hamn där va. Den låten får man lätt på skallen alltså. Där var ju... Så. Fick jag massa hjärtan på för att hämta eller vad? Undrar vad fan man ska äta, men jag blev faktiskt lite sugen på en... Fet pizza. Och de här aserna, dödskallestrutsarna. Helt livsfarliga. Vet. Bra sagt om det där. Ja. Det här borde vi ju kunna nu alltså. Det är för kort eller vad fan? Vad hände? Vad hände nu? Varför kunde jag inte slå? Har jag fått kortare jojo eller? Hello, Frenovic. Vad är hur läget? Hör du sega där? Det ska vara en shoutout där egentligen. Jag försökte göra det du hade där fast med en SFX. En shoutout är ingenting men jag får SFXen. Vi kan shouta ut den då. Varför gör det? Jag försökte göra det i Streamlands chatbot. Och som sagt, det gick sådär. Jävlar vad stjärnan så missade jag hälften. Jag gjorde det då. Blir någon stream idag för en namn då? Varför kunde jag inte slå han här förut? Det är för mig. Jag gjorde precis här innan. Var når han inte längre? Eller ta fel. Det var den. Det är jag som är dum i huvudet. Som vanligt. Fel håll också. Yes. Minnet är ju... inte bra. Ja. Det här är kul det här spelet för honom, för det är, man är helt blind i vissa lägen. Alltså, och du ser inte, du får chanser helt enkelt. Helt galet. Ja. Snabbt. För jag har det på... På events. Frågan om det måste vara... Jag kan skicka till det här sen en bild på... Jag skickar en bild på Discord sen kan vi ta det där. Något fel är det. Den reagerar ju när ni kommer in som jag satte på, men den gör inte själva texten, den gör bara ljudfilen. Det löser vi. Ett. De är helt galna, vet du. Helt galna.
Snårar han inte heller? Frenowitch från Livlång. Ja. Ja, maga. Det här är ju nästan ett safe state spel, men nej, det blir inget med det. Det har gjort livet enklare, tror jag. Nej, hur kul är det? Jag blir förändrad så jävla arg när man... Jävla bra! Får säga att... Var är den? Ah. Come on! Shit, bomb fritt! Två i en smäll. Det då. Fattar fortfarande inte vad den klockuret är till. Om man fryser av en lott. Om man tar den direkt. Nej, det här är ju första genomspelning som är med. Vilken ska vara nu? Ja, vi kör upp. Ja, skitsamma. Så jävla lurigt ibland så det är galet. Man har ingen aning om... Fan! Behöver vi ha hjärtan? Ja, vi vill ha dem så vi kommer gå för det. Nu frågar jag... Ja. Och den skiter vi nu. Helvete! Nu kör vi bara. Nu är vi boss. Om inte fullständigt fuckar upp här uppe. Gjorde innan. Gjorde vi inte. Oh boys. Vi kör den. Ja, gör lite nytta. Jag vet inte om man ska hit. Jag har fan ingen aning alltså. Jag kom inte förbi där. Vad är den där grejen med det? Det är ju inte sant. Här nu ingenting. Skojar du eller? Han tog ut en skada. Alltså du driver eller? Det händer ju ingenting. Nej, vad fan. Sicke är skit. Så är man på status 1 igen vet du. Ja, men nu ska jag fan testa att ta den här och se vad som händer. Det är intressant att veta. Fastnar han då? Ja, okej. Då vet vi det i alla fall. Det är bra om vi träffar han också. Så. Svar nej. Gjorde du inte en skada på Miffot, vet du? Det är ju som man blir... Alltså... Dit. Det här känns som ett måste nu. Varför kunde man gå... Nej. Plötsligt händer det.
Jag tyckte inte jag gjorde någon skada alls på han. Det är så jävla weird. Frågan är varför man kan hoppa rätt fram. Då ska vi kanske komma något då. Ringt. Om jag... Nej. Ringt. Och här fanns ingen. Här fanns ingen. Åh, herregud. Du vet, alltså, jag fattar inte vad jag ska... Och så hoppar jag rätt in i det. Vad är grejen? Alltså... I don't understand. Är det någon som vet så kan jag ge ett jävla tips, eller? Come on. Det här blir bara löjligt till slut. Boom. Var nej. Fan, vad är klockan? En halvtimme till ska vi köra. En halvtimme till av det här hoppandet. Det hade varit nice att klara att den, va? Frågan är, man måste hämta liv varje gång. Det ska fan inte behövas. Alltså. Skiter i det just nu eller vad? Kaboom! Boom. I think Ribstas play this game. If you're here, Ribsta, is this any... How do I defeat the fire boss? Is it any tricks to it? Kom här. Nej, för nära. Damit. Vi måste hämta liv. Han har fått för lite. Han måste nog ha mer liv på bossen. Det här var trevligt att veta hur man liksom ens kan skada fanskapet. Det hade varit jättekul. Han gör där. Men vi har gjort progress ändå, så man får inte lipa för mycket. Inte så att... Nej. Man får testa allting. Vet. Kom då! Jävla svinen! Svein flugos! Nej, nu går vi och hämtar... Nej, vi kan inte nu. Man måste göra det på... Måste game over för att kunna göra det. Det gör vi inte alls. Det är bättre att grinda detta. Om man tur så kan man ju få lite liv längs vägen. Som det är. 5 stycken stjärnor. Annars fanskap. Vad händer i livet? Fan! Det är ju sant, vet du. Jävla dåligt. Det är för dåligt.
Jobbar hos lite på fabriken. Ja. Det är som Sebor. Det är samma här. Ja, jag är ledig idag. Jag börjar imorgon igen. Jobba bör man. Kanske inte dör annars, men... Jävligt fattigt om inte annat. Så ett hjärta. Tjena, tjena, mitten bena. Var han? Okej. Timing, gubbar. Det är så fel. Framför datorn. Fan vad gott, Vega. Fan ska jag äta då? Där får vi lite liv i alla fall. Frågan är vad den jävla snurran här uppe gör. Det är så minus och plus och det har jag inte heller koll på. Don't have call on that. Ja. Har den direkt, boom. Minus. Minus liv ger den. Åh, herregud. Okej, okay. Did not know. Nu vet vi det också. Vi lär oss. Vi lär oss under tiden. Hoppa, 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 hoppa. Boom. Jag var ju så här smidig att ta det här, ja. Åt hjärta. Gorbys pirog. Nu, sådana har jag ätit många i mina unga dagar som singel. Oh my god. Då var det Gorbys piroger och det var Billys panpizza och det, ja. Riktig ungkarlsmat. Frågan är om jag ens går upp och tar lite här, utan... Gud, alltså det... Jag trycker åt fel jävla håll. Det där är så dåligt. Det är ju bara slarv. Men det här, den här jävla bossen, alltså hur man ens gör skada på han, det... Jag hoppar fel. Hopp. Hopp, hopp, hopp. Fattar ni hur nära det är, eller? Det är galet. Ingen som vet vad ska göra innan jag går in. No one knows. Eller är jag ingen boss? Fattar jag fel, eller? Det borde fördelar. Det är roligt att spela sånt folk inte har spelat. Är nackdelar. Vi får lösa det tillsammans. Ingen aning. Kan man ta ut elden eller? Där gör jag alltså nada. Ja, ni fattar ju alltså. Frågan är, man måste hitta... Man måste få bort de röda på något sätt. Men jag har hoppat där. Jag får hoppa längst upp till vänster där då. Se om det händer något där. Jag hämtar liv först. Boys. Lite annan musik också i ett par minuter. Vänta där. Kanske är någon jävla... platta man ska hoppa på så det är så man kommer åt han eller något. Jag vet. Fan alltså.
något sätt ska det gå. Kokosmjölk är nyttigt, boys. Jävla catchy ton, alltså. Dun. Ram bam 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 bam. Refraining, refrain. Det är ett speciellt spel där med att man rör sig en ruta åt gången. Det är lite halvskumt, men det har sin charm. Come on. De här aserna, muterade dödsstrutsarna. Yes, one down. Ah, close. Nästan. Upp, dit, tack. Kom. Man får ju dessa grejerna, så det är... Kan man slå ihjäl elden? Nej, fan. Känns som att man borde ha hela vatten eller någonting. Miss. Strike. Det är ett jävla as. Stryk ska du ha. Ja. Tack. Bolter i ansiktet istället. Ja, det kanske är det. Jag har ju bara 10 skott. Han kan inte dö av dem, alltså. Men jag kommer inte ihåg hur förra bossen var, men han blinkade när han tog skada. Man vill ju få någon typ av bekräftelse på att han tar skada. Det får man ju inte där, men det kanske är så. Who knows? Who knows? I don't. Fullt liv i alla fall. Det är ju trevligt. Vi skiter i den jävla snurran här, kan jag säga. För nu har vi ändå 3 liv också. Ja, här ändras musiken. Det är också lite weird. Ställer att ändra sig på. Kan han vänta in? Var det den? Nej, det var ju fan inte det. Det var ju... Det var ju den, va? Upp. Hoppa. Fan vad du hoppar långsamt. Det är galet. Det är ju bra att jag går in och tar skada. Jätte. Kan vara så. Är nog så. Du har nog helt rätt, Ega. Nej, nu går du ju riktigt jävla illa, alltså. Det går ingen bra, boys. Här måste man gå upp. Snabb. Kanske att vi skiter i den. Varför måste jag börja klia överallt när man inte kan klia?
Åh, fel håll. Ja. Skit. Nu är vi igår bara. Vi bara kör igen. Gött mos. Jag måste upp dit och kolla en gång. Jajamän. Okej, men har vi i alla fall koll på det. Ah, han tog länge skadade heller, eller? Eller skadade? Man såg ingenting där, va? Tänker först om man drar alla jävla... alla ranged. Sen, eller måste man dit? Det är ju det som är frågan. We don't know. Hurry, hurry. Nej. Trycker man fel så är man rökt. Rökt makrill blir man då. Frame perfect. Praise the book there. Vi drar iväg alla dessa på han då. 40 stycken. Frågan, vi hinner. Nej, det är bra. Det är bra framme den då. Alltså det känns ju inte som det händer någonting. Hoppa, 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 hoppa. Ingenting där. De tinar upp de jävlarna. Fy fan. Fy fan. Ja, det är too much. Fem monster. Jag skulle skitit och gå hit nu. Jag kommer att... Nej, inte alls. Kan vi få lyckas? Inte. Nej. Alltså, trycker jag för tidigt? Eller vad fan gör jag? Något jävla... Gör jag alltså. Tackar Vegapain för hosten. Ja. Hoppar året jävla. Alltså man ska ju göra något annat också. Nej. Jag tror jag måste ha bort båda de jävlarna alltså. Alltså. Jag tror man måste ha bort båda de röda. Den tar man där. Den andra måste vara någon annanstans. Ja, sista... Sista tre livna. Nu hämtar vi liv. Sen är det någon form av check som gäller. Och hitta någon film och... Hitta någon film med Anna.
att jag jobbar hela helgen så kan det vara lite trevligt. Det var gott att få till en liten stream idag, eller va? Ja, vad fan. Jag får lära mig det att man kan streama lite kortare med. Man vill sitta 5-6 timmar igen. Typ. Men det funkar med 2 timmar som är. Lär det blir, om man ska streama mer vardagar så blir det ju 2 topp 3. Men det är bättre än ingenting. Och vi har gjort progress idag. Progress. Inte så jävla mycket, men dock lite. Bra med att slå åt rätt håll. Jag gillar den här musiken. Alltså. Det är bra. Jag behöver inte ta dem egentligen, för det är öppet här. Varför går jag åt för? Kan man fråga sig. Har ingen bra svar på det. Kom se! Jaud. Nej, jag vill bort nu. Jag fucked up. Bukt upp. Alltså, fan vad de tar. 1,5 hjärta. Jonas. Paus. Alltså, vi får göra så. Åh, gud! Gå tillbaka. Du lär sitta för... Tyvärr inte. Det kommer, vet du... Ja, nu är helgen som sagt blir det ingenting. Men jag är ju ledig... Om måndag ska jag iväg, då är det julbord med... Med jobbet. Jag vill till Pallas och käka julbord. Jag ska jävla ormarna alltså. Igen! Jag får aldrig vara riktigt glad. Hoppas man kan klämma in någon stream nästa vecka. Därefter blir det ledig vecka och då kan jag dra in x antal stream. Kan bli någon dagstream också. Who knows? Who knows? As, måste de komma samtidigt? Vad är det för emot? Den såg fan häftig ut. Cheese! Ja, jag förlorade typ allt liv jag hade. Så det var ju meningslöst. Gud vad nära är man då, vet du. Jag började lite innan där alltså. Skiter vi i den? Nej, jag tog den ändå. Ja, ja. Det var ju inte ens meningen, men... Du vet till och med om du får ett app eller om du får... Upp! Har vi uret? Helvete vad de heter på gröten nu då?
Men man ska använda den här skiten här, kanske är dumt. Den vill jag ha. Ah! Och lite greedy där kanske. Svan! Svan är här. Var vi den? Den måste vi hitta. Svan är här vet du. Svan är här vet du. Jag säger så här. Jag säger så här. Och för Göteborg och för att fan lite lite. Det är då man kan lita på... Det är då man kan lita på Svan, eller hur? Det är de på Borlänge, de är luriga. Vi skiter i det här nu, säger jag. Och så gjorde jag bort mig. Jag tror tyvärr att vi fullständigt har bajsat i det blå skåpet. Jag gjorde bort mig, trallalalala. Här är vi för... Va? Nu var han inte där helt plötsligt. Nu kom han. Hopp, hopp. Hoppa. Hur är det med Svan då? Skövde, skövdegubben. Skövde. Vad fan är det frågan om? Bara kötta. Ja, det är fint. Ja, nu funkar det med highlight. Gjorde inte det i början, men nu ser man verkligen när du highlightar. Vi är bara kötta. Det är som du säger, Svan. Jag gick fel väg direkt. Du är bort med direkt. Alltså, det är fy fan. Ja. Kom till livet som Billbabs eller någon sa. Vad fan har fort till ni? Hur fan? De stannar ju fan inte. Vad fan var det? Det måste vara fel på spelet. De ska ju frysas. De blev vita men de frös aldrig. Spelet hatar mig. Ladies and gentlemen, welcome to my underground. Tackar Svan för hosten. Du gick åt helvete. Jag tror inte vi grejar den bossen idag, boys. Alltså, kolla bara, de rör sig ändå. Det har de inte gjort innan. Fan vad skumt alltså. Gal. Ja, du fattar. De muterar jättegetingar, Svan. De är fan helt galna. Belgian Blue-getingar. Helt galna. Helt galna. Vilken bana jag är på, jag vet inte fan. Heter de något speciellt? Jag har ingen aning. Jag kom förra gången spelade jag till skeppet. Man kom vidare där, så paja skeppet. Nu kommer man ju till en ny ö då, va. Det här ser ju så jävla skumt ut. En ny ö. Nej, det buggar ju spelet. Kommer man till en ny ö där man ska hjälpa en tös som är sjuk, och sen hjälper den kifen en och laga ens skepp som man kommer vidare då. Där är jag. Kanske bättre att gå där, så det är bara att springa rätt över så. Boom! Jajamän. Men det... Aldrig haft tålamod. Ja, det var bra timing, för den är 2:06. Nej, men vi gjorde lite progress. Jag kan prata så också. Jag gjorde lite progress. Och tack för idag, boys.